precis fått era guldmedaljer. Jag får se. Vi får se dem. Hur smakar de? Det smakar lite järn. Lite järn, och får inte äta. Hur var det att stå där uppe? Fantastiskt. Var det? Härlig känsla. Ja. Skönt. Första tävlingen också. Och då blev det guld. Ja. Kunde ni drömma om det innan? Nej, kanske lite grann, men inte fullt. Nej. Jag hade i alla fall ett mål att jag skulle ta silver, men det var guld istället. Det var lika bra det. Ja, det var nästan bättre. Ja. Och hur är det? Hela familjen här också? Och kramami, hur är det? Roligt. Ni har fått många grattiskramar här nu. Ja. Jaha, och vad händer ikväll då? Hur ska ni fira detta? Bowling!